En rörelse, vi har då klart för start det sjätte loppet som är V86-1. Det är sista V5 och V4-1. 12 hästar startar. Och de är då på väg att ansluta och samlas bakom startbilens vingar. Där är de på plats nu, då vi har cirka 100 meter kvar till start. Där sticker bilen inifrån ett Love Ain't Easy, 2 Blue Line. 3 Social Network kan inte vara med, laddas mitt i banan, gör 4 Jeppas Picasso. Längre ut 8 Fokus Håleryd. Fortsatt körning in i svängen, 2 Blue Line. Har utvändigt om sig 4 Jeppas Picasso i rygg på ledaren 1 Love Ain't Easy. Fortsatt tryck på tillställningen när vi är på väg upp för passering 500 meter. Kommer dit på 11,1. 8 Fokus håller ut, kom ner i andra par utvändigt. 3 på inner, 9 Action Launcher. 3 i andra spår, 10 Westline. Bakom den 6 Hot Pride, sen följer 11 Sauvignon Blanc, 12 Sally Steel. Där framme fortsätter 4 Jeppas Picasso att pressa utvändigt om ledande 2 Blue Line. I paret bakom 1 Love Ain't Easy, 8 Fokus håller ut, sen 9 Action Launcher, 10 Westline. 4 i andra spår, 6 Hot Pride. Upp till 1000 meter, kommer dit på 13,6. Ledaren får inte pusta ett smack. Här kommer attacken via tredje spår, det är 10 Westline uppe nu utvändigt om ledarparet, 2 Blue Line, 4 Jeppas Picasso. I rygg på Westline, där kommer 6 Hot Pride, längre ner också 11 Sauvignon Blanc. Inne för upplopp 2 Blue Line, mitt i banan 10 Westline, längre ut 6 Hot Pride, ännu längre ut 11 Sauvignon Blanc, 10 Westline, här kommer 6 Hot Pride. Daniel Wäjersten sätter sig till rätta, vi får 6 Hot Pride. Utbrast äntligen, som Gert Fylking cementera en gång i Svenska Akademin när det var prisutdelning. Ja, Daniel, idag blev det perfekt. Ja, det löste väldigt bra med ryggar hela vägen och han avgjorde enkelt. Ja, du kändes tryckt i sista svängen, rygg på tian. Det var ju tacksamt att vi fick en bra rygg att gå i och sen liksom sög han tag bra i grejerna när jag gick till tussan in på upploppet där, så att riktigt bra. Känner man på att han har en sån där bra dag som han kan ha? Ja, jag tycker han alltid är bra i lopp och kämpar och han har ju kutat in nu en 500 000 och han är en sån där häst som går bra på alla banor och alla distanser och allting, så att det är en riktig kämpe. Går bra, säger det. Går bra för dig också. Jag säger grattis till Solvalla segrarna, med egen tränat. Ja, det har varit fantastiskt bra här nu i januari och februari, så att vi får tänka på det om vi hamnar i någon liten dålig period att vi... Ja. Det är upp och ner. Hör du, är det kallt ikväll? Ja, det är lite kallt att köra, men man får se till att hålla sig ute hela tiden och inte gå in och dricka någon kaffe. Stort grattis. Tack. Och natur.